Hej, Josef här. Jag ville visa ett litet program som jag har jobbat med som heter Teacher's Little Helper. Det är ett program som hjälper lärare att på ett överskådligt sätt få tillgång och översikt över inlämningar som eleverna gör i ens klassrum. Och det man kan göra i programmet är att man har några options här. En av dem är att man kan också låta programmet paketera upp alla filer om de nu är zippade. Och sedan så kan man välja en mapp som man vill att filerna ska sparas i. Det har jag redan gjort här. Och sedan så kan man välja och ladda hem alla filerna genom att trycka på pilen neråt. Och det programmet gör då är att connecta med Google Classroom och ladda hem allting. Sedan så sparas alla filerna på mappen som man har valt. Och man kan gå in och titta på varje individuell elev och deras uppgifter. Sedan finns det en möjlighet i programmet att generera en spreadsheet. Och det är bara en hederlig gammal Excel som gör så att man kan få se hur status ser ut. Och när den har skapats så kan man öppna den genom att trycka på Open Spreadsheet-knappen. Och här kan man se alla sina kurser i flikar här nere som man har laddat hem. Och alla elever här till vänster. Och sen kan man se om eleven har lämnat in någonting eller inte. Och man kan trycka på eleven och då så är det länkat till mapparna på hårddisken. Så man kan titta här till exempel i en kurs här och så kan vi titta att Mickey Mouse har lämnat in tre uppgifter. Och kan vi väldigt snabbt gå in och öppna de här uppgifterna. Och det här programmet laddar hem vilka attachment och filer och länkar som finns på elevens Google Classroom. Zippar upp dem och skapar mappstrukturer som gör så att man snabbt kan se och få en överskådlig överblick över status och elevens individuella uppgifter på ett och samma ställe. Tack så mycket. Hej då!